I veckans blåljus Östergötland. Fräck stöld från XXL i Linköping. Känner du igen tjuvarna på övervakningsfilmen? Väpnat rån mot tobaksbutik i Linköping. Polisen behöver tips om gärningspersonerna. Och högrisk match mellan IFK och AIK spelades i helgen. Vi följde polisinsatsen. Välkomna till veckans avsnitt av Blåljus. Nu vill polisen ha hjälp att identifiera två tjuvar som slog till här på XXL i Linköping i januari. Vi ska visa en övervakningsfilm för er med förhoppningen att ni tittare kan komma med tips som kan lösa det här fallet. Vid 19.15 tiden på kvällen, då går två män in i butiken och de går runt och kikar lite grann på olika föremål och de går tillsammans. Och man kan se på övervakningsfilmen att de intresserar sig för cykeldatorer och där står de vid en glasmonter. Och den ena av de här båda männen ser sig om i butiken och den andra använder någon typ av verktyg, om det är en dyrk eller om det är en mejsel eller liknande, och lyckas öppna låset. När tjuvarna väl fått upp låset så kan de fritt stjäla ur montern. Bytet blir 3 stycken cykeldatorer till ett sammanlagt värde av ungefär 7000 kronor. Men gärningsmännen nöjer sig inte med det bytet utan går vidare i butiken. Där går man fram till en annan glasmonter och gör ungefär samma sak då. Och där inne i den montern så tillgrips ett kikarsikte till ett gevär, alltså ett jakttillbehör helt enkelt. Och det är ett avancerat kikarsikte som männen kommer över, värderat till över 22 000 kronor. När de har tagit kikarsiktet så stoppar de undan det också givetvis, delar på sig och sen går de ut ur butiken då, först den ena och sen den andra. Och efter det så vet vi inte var de har tagit vägen. Brottet rubriceras som stöld i butik och trots att butiken är öppen så kan tjuvarna genomföra stölden relativt ostört. Anmälan till polisen inkommer inte förrän flera dagar senare när personalen genom att titta på övervakningsfilmen har upptäckt vad som skett. Ganska ofta så är det ju så att personal eller butikskontrollanter ringer precis efter att det har hänt och till och med följer efter sådana här personer. Och då är ju chanserna till uppklarning betydligt större. Och framförallt så har vi chans att lämna tillbaks stöldgodset. Så att det är alltid en fördel. Men just nu så var det ingen som upptäckte dem. Och ja, då har vi det här läget. Men nu sätter vi vårt hopp till allmänheten och tittarna här. Det här är väl ganska tydligt, tycker jag, att de här personerna verkar veta vad de gör. De är ju ganska så fräcka faktiskt, och de samarbetar, vilket också är normalt för butikstjuvar när de är flera, och de, ja, helt enkelt, de vet vad de gör och de väljer ut dyra föremål. Det är ganska klassiska tjuvtricks kan man säga, där de då kanske inte räknar med det är att de fångas på bild med ganska bra kvalitet. Så att vårat hopp nu att komma vidare med den här utredningen, det är ju att någon känner igen dem och kan tipsa polisen. Vi tror nog att det här är inte första stölden som de här begår. Tillvägagångssättet är alldeles för förslaget och avancerat för det. Så att det skulle vara stort värde att få tips om vilka det här kan vara så att vi kan få tag i dem och hålla förhör och kanske till och med få tag i godset. Har du tips om stölden eller männen på filmen, kontakta polisen på 114 14.
Polisen söker efter flera gärningspersoner som rånade Vasavägens tobak vid 18-tiden på onsdagskvällen. Tre maskerade män ska ha hotat personal med något som beskrivs som ett pistolliknande föremål. Rånarna ska även ha slagit till personalen som arbetade ensam i butiken. Efter att rånarna stulit kontanter och tobaksvaror så försvann de i en bil, men det är i nuläget oklart i vilken riktning som gärningspersonerna begav sig. Polisen skickade snabbt ut flera patruller som sökte efter rånarna, dock utan resultat. Under onsdagskvällen så gick polisens tekniker igenom butiken för att säkra eventuella spår. Det finns också kameror i butiken och polisen analyserar övervakningsfilmen från dessa. Polisen gick ut tidigt och bad allmänheten om hjälp, men man har endast fått in ett fåtal tips om händelsen. Det finns ett vagt signalement på gärningspersonerna. Det handlar om tre maskerade män, cirka 180 cm långa. Samtliga hade mörk hy och talade dålig svenska. Enligt polisen så kan det också eventuellt röra sig om fler gärningspersoner än tre. Har du tips om rånet eller gärningspersonerna, kontakta polisen på 114 14. Vid ett-tiden under natten till onsdagen så larmades polisen och räddningstjänsten till en brand på Rydsvägen i Ryd i Linköping. När man kom fram så brann bilen med öppna lågor och den blev helt utbränd. Även en bil som stod bredvid blev totalförstörd. Polisen misstänker att branden var anlagd och brottet rubriceras som skadegörelse. Under årets tre första månader så har det varit oroligt i Ryd med åtskilliga bilbränder och annan typ av skadegörelse. Efter en period med relativt lugn så kan problemen nu ha återkommit. Polisen har ännu ingen misstänkt för onsdagens brand och uppmanar eventuella vittnen att höra av sig. Tipsa polisen på 114 14. Vid 8-tiden på torsdagskvällen den 14 april så försvann en kvinna i 75-årsåldern från sin bostad i Lindö utanför Norrköping. Hon anmäldes saknad 2 timmar senare. Polisen och sjöräddningen inledde en stor sökinsats och pådraget förstärktes under fredagen med 30-tal man från Försvarsmakten och Hemvärnet. Vi har sökt med ett flertal polispatruller, vi har haft helikopter och även räddningstjänsten med båtar som har sökt längs kanalbanken och Linda kanalen här. Och hur kommer sökandet att fortsätta nu under dagen? Vi fortsätter på samma sätt, vi har flertalet polispatruller. Vi har hemvärnet och räddningstjänst med båtar och även polisens egna båtar med hundförare som kommer söka. Polisen kom kvinnan på spåren först under fredagen då en man hörde av sig med ett avgörande tips. Mannen hade sett en kvinna med liknande klädsel som den försvunna kvinnan söder om Kungsängen. En av polisens hundar hade också tidigare under dagen markerat doftspår från en av båtarna som används i sökarbetet. Sökinsatsen riktades om till det nu aktuella området. Den försvunna kvinnan kunde sedan anträffas klockan 07.58 på lördagsmorgonen. Hon hittades avliden i Lindökanalen. Därmed så kunde insatsen avslutas och anhöriga till kvinnan har informerats om att hon anträffats. Enligt polisen så finns det ingen misstanke om brott bakom kvinnans död. Fängelse i 4 år, det blev domen för den 32-årige man som körde ihjäl en 57-årig kvinna på Hamngatan här i Linköping. Och domen den föll här i Linköpings tingsrätt under fredagen. Det var på kvällen den 7 februari i år som den kraftigt påverkade 32-åringen satte sig bakom ratten. I hög hastighet körde han ut på Hamngatan där han gjorde en trafikfarlig omkörning på fel sida. När han sen skulle svänga tillbaka efter omkörningen så förlorade han kontrollen över bilen och körde upp på en trottoar där den 57-åriga kvinnan befann sig. Kvinnan blev påkörd bakifrån och slungades mellan 20 och 30 meter innan hon föll ner i asfalten. Kvinnan avled av sina skador. 32-åringen döms därför nu för grovt vållande till annans död, grov vårdslöshet i trafik, grovt rattfylleri och olovlig körning. Under rättegången så yrkade kammaråklagare Malin Axelsson på att 32-åringen skulle dömas till fängelse i minst 4 år. 32-åringens advokat Anders Berglund ansåg att fängelse i 1 år och 6 månader var ett tillräckligt straff. Men tingsrätten valde alltså att gå på åklagarens linje och döma 32-åringen till 4 års fängelse.
Stanna kvar. Efter reklamen så gick polisinsatsen under helgens högriskmatch. Och så träffar vi Lukas som misshandlades för en skuld på 250 kronor. Välkomna tillbaka till programmet. Under helgen så tog IFK Norrköping emot AIK på hemmaarenan Östgötaporten. Och den här matchen bedömde polisen som en högriskmatch. Polisen rubricerade matchen som en särskild händelse, något polisen brukar göra när Stockholmslagen kommer till Norrköping. Historiskt sett så har det varit en del problem med ordningsstörningar vid liknande matcher, vilket polisen också ska vara redo att bemöta och ingripa emot. I Sverige så har det funnits supporterpoliser sedan fotbolls-EM 1992, då bland annat i Norrköping. Supporterpolisen ska förebygga våld och ordningsstörningar i samband med sportevenemang, främst fotbollsmatcher. Och det är genom att hålla en dialog med supportrarna och bygga upp ett ömsesidigt förtroende. Och Mikael Kielman, ordförande i Peking Fans, tycker att supporterpolisen i Norrköping gör ett bra jobb. Jag tycker det är ett jätteviktigt arbete. Det är bra för oss att ha en dialog direkt med polismyndigheten. Och i Norrköping så har vi alltid haft en bra dialog faktiskt. Så supporterpolisen behövs? Absolut. Något som funkar extra bra eller någonting som behöver förbättras? Nej, men alltså, vi har börjat de senaste åren börja få mycket bättre och bättre. För att det har varit kontinuitet i supportpolisen. I början när det börjat etableras i Norrköping, då var det lite hattande. För då var det olika supportpoliser för varje år. Men nu har det blivit kontinuitet de senaste åren. Det är ju det som är det absolut viktigaste, att lära känna varandra. Innan matchen så spärrade polisen av delar av Kungsgatan mellan Sankt Persgatan och Nygatan. Strax före klockan 12 så fanns ett flertal polisbilar och mellan 30 och 40 poliser på plats. Polisens kraftsamling berodde på att IFK Norrköpings supportrar laddade upp på pubben Boom Boom Room samtidigt som ett 40-tal AIK-fans laddade på God Vän som ligger tvärs över gatan. Det hela ska dock ha gått lugnt till och strax efter klockan 13:30 så lämnade AIK-supportrarna baren för att gå vidare mot matchen. Är det tryggt för vem som helst att gå på fotboll på Östgötaporten? Absolut. Du tvekar inte? Nej, det är absolut inte. Det är bara att se idag. Det är fullsatt på arenan. Det var fullsatt flera gånger förra året. Och det betyder på att folk tycker det är kul att gå på fotboll och känner sig trygga. Så finns det någon problematik utanför arenan då? Men det gör det alltid. Men det spelar ingen roll om du går på krogen också. Trycker upp 15 000 personer på en ganska liten yta med bland annat med alkohol och mycket känslor. Det är klart det uppstår problem. Men i stora hela så är det väldigt lugnt. Under matchen så tändes bengaler på läktaren, något som polisen nu har upprättat anmälningar om, då otillåten pyroteknikanvändning är ett brott mot ordningslagen. Knallskott, bengaler, hur tänker ni där? Knallskott har vi gått ut med statement att vi är helt emot, det fyller ingen funktion. PKF har alltid varit tydliga med att vi är för lagliga alternativ på pyroteknik. Vi är emot olaglig användning av pyroteknik. Det verkar för att det kommer bli en legalisering. Vi verkar med, framförallt via SFSU, Svenska fotbollssupportunionen, som driver dialog med SEF gällande det här. Och det ser ju alla parter lika, att det är en viktig del att lösa. Utöver pyrotekniken så omhändertogs en person och två fick avlägsnas för störande av allmän ordning. Sju personer fick också omhändertas på grund av berusning. Så på det hela taget så blev det en lugn match och en rejäl fest, främst för IFKs supportrar eftersom IFK Norrköping vann matchen med 4-1. En feststämning som Mikael Kielman gärna upplever fler gånger och han ser bara möjligheter med Norrköpings supporterkultur. Du verkar positiv. Absolut, vi ser det. Det börjar se här i Norrköping hur det utvecklas. Vi har en fullsatt Kurva Nordahl på 4 000 pers idag. Och det är ju bara positivt, det är inte något problem. Jag fick slag i huvudet, ramlade ner på backen och sen så massa sparkar i mage och på rygg och mot huvudet. Men jag höll liksom händerna för huvudet. 17-åriga Lukas skulle möta upp några kompisar vid Saab Arena i Linköping när fem killar i samma ålder stannar honom ut med stången. Jag ser ju då killarna komma där bortifrån och tänker inte på att jag är liksom inne i min egen värld och lyssnar på musik. Och sen så kommer de fram liksom och frågar om jag heter Lukas. Jag sa att nej, jag har inga pengar och sånt och frågar vad det var om.
Sen så innan jag visste, eller innan ens han reagerade, så fick jag ett slag i huvudet. Lukas har själv ingen uppfattning om hur länge misshandeln pågår när han ligger där på marken. Sparkar och slag varvas med skällsord. Vad tänkte du när det här skedde liksom? Ja, alltså jag blev ju jättechockad. Jag visste inte riktigt vad som hände. Det var liksom en grej, en mardröm som jag aldrig trodde liksom bli i verklighet av. Han minns inte hur, men på något sätt så tar han sig tillbaka till resecentrum där han efter någon timme hittas av sin mamma, knappt kontaktbar. Gärningsmännen som är helt okända för Lukas sa sig vilja driva in en skuld åt en langare efter ett alkoholköp på 250 kronor. För de pengarna misshandlas han. 250 kronor, alltså det är inte mycket, men det jag förstår inte hur någon kan göra sig över en sån liten summa, över en summa överlag. Det är liksom... Det finns inte på min världskarta. Lukas undkommer med hjärnskakning, fraktur på nyckelben och revben och buksmärtor. Men händelsen som nu är 2 veckor sedan sätter också andra spår. Jag är rädd och så för att gå ut själv. Jag är rädd att möta på dem här igen, för jag vet inte liksom, om de bor här i stan eller så. Så det är ju självklart en stor rädsla. Mm. Hur mycket tänker du på det här nu? Dagligen. Det är inte en sekund att lämna mina tankar. Liksom. Status i det här ärendet är att ärendet är nedlagt. Och det låter ju dramatiskt kanske och konstigt att det skulle vara det. Men anledningen till att det är nedlagt, det beror helt enkelt på att vi har inga konkreta uppgifter att jobba med i ärendet. Målsägaren säger sig inte känna igen eller ha någon uppfattning om vilka gärningsmännen är. Lämnar ett väldigt allmänt signalement på de här personerna som skulle kunna stämma in på hur många människor som helst. Vad finns det för signalement? Signalementet är 5-6 yngre män då i 16-17 års åldern. Varav alla beskrivs vara av utländsk härkomst eller har en utländsk bakgrund. Tack för att ni har tittat på den här veckans avsnitt av Blåljus Östergötland. Glöm inte bort att vi finns på Facebook och på YouTube. Kika in där för mer material från oss på redaktionen. Så syns vi igen nästa torsdag med ett nytt avsnitt. Ha det gott till dess!